Ja, det är en märklig tid vi lever i. Vi ser på tvn numera att uppe i Gällivare finns det inte ett snökorn. Det är nästan så blåsipporna börjar växa på skidstadion där uppe. Och även här nere i södra Sverige då, så är det ju helt fantastiskt vilken höst som vi har. Vi åkte ut till Borås golfklubb och även här ser vi då att banorna är precis gröna och vackra och det ser saftigt och grönt ut. Christer Andersson, hur vanligt är detta? Förra året så var det definitivt inte möjligt för då var det vitt där ute. Så att, nej, vi är väldigt nöjda och folk hittar ju hit. Ja. Verkligen nu den här årstiden, så att det är bra för golfen att vi kan spela nu. Innan vi går vidare med det här, Christer, så kommer ju du från betydligt mildare breddgrader. Du hemkommer från en tävling. Ja, vi har varit nere i Spanien med våra juniorer, våra bästa juniorer upp till 21 år. Så vi har varit nere och spelat svenska mästerskapet för juniorer. Och det är i lagtävling, så vi har fyra klubbar. Ja. Och där nere kom vi tvåa då. Och i laget så ingår det 9 personer, varav 2 motsatta könen måste ingå. Så att, det var en upplevelse, det var tuffa tag. Kör ni alltså SM nere i Spanien? Ja, de har gjort det nu, så vi har kört 4 kval i säsongen här hemma i Sverige då, för att få ut de 4 bästa lagarna i Sverige. Så att, egentligen så är det inte en vinnare, utan det är egentligen 4 vinnare som får åka ner dit. Då, så att priset att få åka dit är kanske mer än större än att få vara svensk mästare i golf. Så att, det är ett bra tilltag från Golfförbundet. Det blev 2, är det en liten besvikelse då eller? Ja, så här på efterhand så efter 2 dagar så ledde vi ju och hade det i egna händer och vi kom ju, hade möjligheten att slå Karlstad och även förlorade mot dem i särspel, så att närmare än första platsen än så här kommer vi inte. Du, jag tänkte på det, Chris, när man åker dit ner och spelar golf, blir man inte lite frustrerad då att så här skulle man ju ha det jämnt med varm värme och härliga griner och allting? Jo, det klimatet som var där nere är ju helt fantastiskt, samtidigt som deras somrar blir väl kanske för varma, så att en mix där och kunna åka dit lite oftare på vintern hade nog varit att föredra, absolut. Hur ofta åker du själv ut och spelar? Nu har det väl blivit på vintrarna kanske 2-3 resor har det blivit. Sen har ju vi våran inomhusanläggning här nere, så att vi har en året om anläggning här som gör att vi får vara kvar här och jobba på vintrarna och fantastiska möjligheter. Vad gör man i den inomhusanläggningen? Vi tränar mycket teknik, vi svingar och vi puttar och chippar och vi har även möjlighet att stå och slå på ranchen så länge vi kan plocka bollarna ute, så att man kan stå och träna där. Även fast klimatet ute kanske är kallt då. Du, när man står och tittar ut här nu på grödorna, det är alltså nästan som man får klippa gräset fortfarande. Ja, de skulle nog kunna klippa. Det är nätterna som gör att kanske att det slutar växa då, men man skulle nog kunna klippa någon gång då och då. Inte alls lika ofta, men absolut. Sen, hur länge kan man då spela? Så fort det blir frost så måste man sluta, eller hur gör ni? Första frosten på året gör ju att grinerna inte avhärdar, så då dör ju gräset om vi går på dem, så att då stänger de av dem. Men sen när väl kärlen kommer och gräset har härdat sig, så kan man spela även när det är kärle på vintern. Då. Du menar det? Ja. Men snön kan ju inte komma ut då, utan det måste ju vara barmark. Ja, nej, det får vara barmark. Ja, så hårt i backen och lite rull på vintern, då går det att spela på kärlen. Men snön stoppar ju möjligheten att spela, absolut. Så att, men vi har haft några vintrar som har varit snöfria. Och Skåne är ju riktigt deprimerande när det blir snö där, för de är ju vana att spela hela året. Då. Mm. Så att här är vi mer vana att ta i alla fall 3-4 månaders uppehåll på vintern. Hur ser det ut här ute nu, Christer, med medlemskapet? Ökar det eller har det en tendens att stagnera, eller hur ser det ut? Vi på Borås här ute har ju, när vi har byggt om har det väl varit lite ovisst, så vi har inte haft fullt nu. Men nu när nya banan har öppnat så är det en god tillströmning av medlemmar som vill vara medlemmar här faktiskt. Så att, jag tror nog att snart är vi uppe i taket så att vi får stoppa medlemsintaget kanske. Vilka vill ni ha hit? Mer ungdomar eller hur resonerar ni? Jag tror mångfalden.
Det finns mycket pensionärer här som är mycket, mycket trevligt. Vi vill ha hit ungdomarna och ungdomarna tar med sig sina föräldrar. Så att mångfalden, att man skulle kunna spela i alla åldrar, det är väl den perfekta mixen. Mm. Det tror jag. För jag vet själv, när jag började spela så var man som junior kanske inte riktigt lika accepterad på golfanläggningen som det är idag. Så att idag så tycker väl alla det är roligt när det kommer små 7-8-åringar att spela golf. Så det är fantastiskt. Så där kommer så pass unga? Ja, de börjar i den åldern. Vi har väl 7-åringar som vi får börja ha i träning då, och de trivs jättebra nere på våran kortrollsbana där nere på Pulsen. När började du själv? Jag började som 16-åring. Så att, inte så många år? Nej, det är inte så många år. Det går att lära sig fort. Ja, då, så att när många som har spelat fotboll och ishockey och lägger av med det på grund av kanske att de inte platsar i laget och sånt. Det är väldigt många i den åldern som kommer hit och börjar vid 15-16 års åldern, och det går jättefort med den utvecklingen där. Mm. Så att vi har några exempel här som verkligen rasar i handicap när de börjar i den åldern. Nu driver ju du golfshoppen här ute på Borås Golf. Hinner du spela så mycket när du håller på med den? Ja, det är väl i säsongstart så blir det inte mycket spel, men nu på hösten och sånt när vi mer eller mindre har stängt shoppen och sånt så har vi möjlighet. Så att jag är väldigt nöjd nu när vädret tillåter spel så att man kan få komma igång och träna lite och spela. Ja. Du Christer, på tal om det, nu står du här med ett klubbset. Mm. Berätta lite grann, det är ju inte riktigt så här hypermodernt, va? Nej, vi var väl några entusiaster på klubben som såg att det började finnas tävlingar med de här gamla hickoryklubborna. Så att vi har faktiskt, för tillfället så är vi nog en 30-35 stycken på klubben som har skaffat utrustning att spela med de här gamla klassiska. Och hur gamla är de här, sa du? Jag skulle kunna tänka dem är någonstans 1920-talet eller någonting, kan jag tänka. Oj! Vad ligger skillnaden då på? Det är klart, det måste ju finnas en skillnad. Ja, till viss del så är det en skillnad, men de som spelar tävlingar med de här, de kanske går 3-4 slag sämre med en sån här utrustning än en vanlig. Då, så att, men för gemene man så känns det nog som att det känns hopplöst ibland att träffa bollen rent. Det känns att träffen inte är så perfekt, det gör det. Det är så, där ligger skillnaden? Ja, det gör det. Så dagens utrustning är mer förlåtande, absolut. Det är så? Ja. Mer förlåtande, det låter snällt. Ja. Det är till och med så jag skulle kunna börja med, när det är så förlåtande allting. Ja, nu tror jag att nog alla skulle kunna börja. Jag hade en dam på 85 år som började spela golf för några år sedan, och hon löste detta. Så att, jag tror ålder inte har någon ursäkt att inte börja spela golf. Så att, vad får man tag på sånt då? Man får leta på olika sajter, eBay och Blocket och sånt där kan det komma, men det kommer mest ifrån England och USA, de här gamla klubborna. Så att det går att få tag på det, och det är absolut inte dyrare än moderna klubbor. Ska vi titta på en sån här, Christer, då, hur den verkar? Ska vi... Ja, det kan vi göra. Ska vi gå och slå en slag, eller? Ja, det gör vi. Ja, då gör vi det. Nu Christer, nu blir jag lite imponerad här. Det här lilla krysset, det här, är det hemgjort eller? Det är tillverkad av en medlem som heter Bengt Ivstedt här, som tycker om att tillverka de här gamla lösningarna. Så att, det är lite för att inte bägen ska bli blöt här nu när man lägger den på hösten. Är det bara en sån här som är till för de här gamla bägen? För det är ingen som kan med och ta med sig en sån ut på banan, eller? Nej, nog många som skulle göra det om de hade möjlighet. Men många bägar idag har ju kanske ett stativ på den. Då, ja, så att, men det var ju oerhört klassiskt och fint det här. Ja. Ja, det var bättre förr. Ja, det var bättre förr, ja. Absolut. Nu ska vi se, Christer. Nu har du en ny klubba där. Ja, nu har jag. Ja, ny och ny. Alltså, det eller någonting i här. Ja. Så får vi se om vi ska kunna träffa med den. Den är lite mindre än de andra. Mm. Är de inte det? Ja, den är lite mindre för att kunna komma åt den även när den ligger lite sämre på gräset. Nu gör vi så här att peggen på plats. En provsving också, eller? Ja, det är klart du måste göra det. Det kan man alltid göra, va? Ja, annars så kan det gå ut skogen. Men det kanske gör ändå, det vet vi inte. Du, det är
om jag ska vara riktigt eller nu, är det någon idé att slå mer idag eller? Nej, nu ska vi nog sluta här tror jag. Så att det där är vi nöjda med tror jag. Det var ju inget fel på den. Nej. Känns det nästan känns när man får en riktig träff då eller? Ja, det känns. Annars så säger det ifrån. Ja. När man inte träffar så bra så att Är det lätt att få en hook och slice? Ja, skruva bollen eller missa den totalt i början. Det händer ganska vanligt faktiskt. Ja. Det gör det, så att, ska jag slå ett slag för golfen också här nu tycker du? Ja, eller? Det tycker jag du ska göra. Ska vi göra det? Okej, ja men det måste jag göra. Ska du hålla micken då? Ja, har vi tagit utmaningen här så får du göra det. Så ska du få en boll av mig. Ra. Då får du bara... När jag spelade hockeykister så höll jag så. Ja. Men nu när jag spelar golf då får jag ju hålla så. Då får det bli en bäcken nu då. Eller vad säger vi då? Ja, också får man då tänka på en sån så. Ja. Det är det bort ett gammalt boj. Är du med Gunnar? Finns det skatt där ute? Nej, jag lovar det. Och kolla här du. Här har vi en blivande golfare, tror jag. Det var inte så svårt, va? Jag tror det är... Nej, jag blir tagen av det här. Jag tror det räcker så, va? Ja, jag tror det. För både dig och mig. Det var fantastiskt. Så om man spelar hockey så löser man det mesta, eller? Det brukar vara så. Det är många hockeyspelare som spelar. Ja, både hockeyspelare och fotbollsspelare. Många idrottare som tycker det är trevligt att komma hit och umgås och gå ut och spela. Absolut. Men någon gång ska man ju ha tur. Absolut, det är det. Men vi får väl se hur fortsättningen blir på det här. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket.